igen Pellisar. Mår ni bra? Jag förstår om det känns lite konstigt att vara så långt ute i rymden. Ni kanske längtar hem till jorden igen. Snart kommer ni kunna fara hem. Jag hör att era robotar börjar bli klara så ni kan komma hit och hämta raketdelarna. Vad bra, då kan ni komma hem sen. Vad mycket ni har lärt er om era stjärnbilder. Jag undrar om ni har sett min stjärnbild. Den heter Vulkanen. Och den ser ni här. Ser ni? Jag såg något annat när jag var ute och for med min raket. När jag kikade ner på jorden med mitt Hubble Bubble Waffle-teleskop så såg jag något som såg ut som en böj. Med en massa vackra färger. Det var rött, orange, gult, grönt, blått, indigo och violett. Det var så vackert. Det skimrade. Vad är det? Hur kan det bli så? Jag undrar om det kan bli så här på Mars. Annars kanske jag får ta flytta till jorden. Jorden verkar vara en bra plats att bo på. Mina frön kan ju gro där. Och så har ni såna där vackra böjar. Är det det som är bananer? Jag hörde att några av er yngre tellisar var ute och såg min skuggbild. Stämmer det? Skuggor? Hur funkar det? Kan inte ni undersöka det lite? Ni är ju så bra på att ta reda på saker. Nu är det något helt annat. Hur går det till när ni pratar? Jag har sett att era munnar rör sig. Ni hör ju mig genom att jag överför mina tankar till er. Ni ser ju inte min mun röra sig, eller hur? Sen har ni två lustiga grejer på sidan av huvudet som sticker ut på varsin sida. Är det sådana där inga hörn, eller? Vad använder ni dem till? De har ni ju inte någon användning för här ute i rymden kan jag säga. Här hörs ju ingenting. Vet ni varför? Nej, nu ska jag spana ner på jorden igen med mitt Hubble Bubble Waffle-teleskop. Jag har ju så mycket att spana på. Till exempel den där färggranna böjen. Eller bananen. Eller vad det är. Vi hörs sen.